och god morgon. Nu är klockan 6. Och Matilda är inte uppe än, för de ligger och sover. Så jag måste prata lite tyst, men jag är inne i sadelkammaren nu. Och jag ska skriva in dig i transporten nu. Så vi hörs. Alltså jag vet inte, det kommer vara väldigt svårt att filma. Men vi hörs när vi hörs. Hejdå! Säga lite vad som händer här hemma medan Silla är på tävlingen. Och jag, alltså vi ska ha typ en fixardag idag. Där vi fixar banan, fixar hagar inför vintern eller sånt där. Men det är inte det roligaste för att alltså, det regnar. Jag vet inte om ni kan se. Men det är det, det regnar jättemycket. Vi får se, men nu om typ en kvart så kommer alla som ska gå till. Så att... jag ska byta om lite, fast jag vet inte vad jag ska på mig eftersom det rinner. Men i alla fall, jag ska sätta igång nu. Okej, nu ska jag gå ut, för vi ska hämta Ville och Dottie och ställa in dem i våra uteboxar där nere. Så jag ska hämta deras grimmor och sådär. Men alltså, det ringer så mycket och... se hur det går idag. Det är jättejobbigt att jobba i regn, alltså. Tänk bara. För det är såhär... du måste ju fortfarande framhålla färgtyg som inte får bli förstörda och allting, så att ja, vi får se. Men det kommer nog gå bra, tror jag. Men ni ska få se hur mycket det regnar. Kolla här. Jag vet inte om ni ser. Det regnar sjukt mycket. Ja. Men nu ska jag hämta dem upp. Ja, det blir svårt att lovera eftersom det kommer rinna och jag vill inte att kameran ska få grönt, men vi ska försöka. Min i sina boxar, jag vet inte hur mycket ni hör mig, men där är Ville och där är Dottie. Nu ska jag hämta lite hö till dem så att de får lite äta och hålla på med också. Ja. Gud, alltså det gick typ 10 minuter och sen så hade min jacka regnat in, så nu hänger jag på tork där tillsammans med massvis med andra grejer. Men nu ska jag gå ner och göra lite hö till dem och sen så ska jag börja fixa och greja nu. Här har de fått lite hö, där har Ville lite. Och sen så högt här har Dottie lite. Så att nu ska vi gå ut till regnet. Där ska Baloo. Det jag ska göra nu är att jag ska flytta ett foderbord till en annan hage. Till den hagen som är där i skogen där. För att vi ska kanske flytta över 2 ponnyer dit, så då behöver de ha ett foderbord. Så det ska jag gå och göra nu, och det står i den här hagen står foderborden i. Så att det ska jag gå och fixa nu direkt, tänkte jag. Så bara nu kom vi. Det har varit lite ändrade planer. Vi ska slå ner en stolpe i den hagen först, tänkte vi. Så att nu har jag hämtat släggan och sen så ska jag hämta den här grejen man sätter över. Men den kan jag inte hitta, men ja. Vi får se, jag kanske hittar den snart. Så här att vi fick i den här stolpen. Men när vi slog i den så slog jag sedan en annan stolpe. Så nu är jag på väg och hämtar den. Och sen så ska vi kolla tråden runt hela hagen helt enkelt. Så att ja, nu ska vi se vilken av de här stolparna vi har. Vi har liksom ett litet förråd här med saker. Den här kanske. Okej, nu ska vi försöka fixa den här. Alltså den här grejen ska jag sätta på här på något sätt. Och sen ska vi slå i den. För att om man kollar här så ska den vara så här. Så tänker vi att vi ska sätta den där istället.
Men då behöver vi sätta på den här, för den här går inte att slå i så mycket mer. Ni ser ju liksom. Ja. Men vi har fixat trådarna, så det ska bara slås i en stolpe till. Och så ska det trådarna liksom dra så de blir sträckta. Och sen är vi klara med den här hagen, tror jag. Okej. Det jag ska göra nu är att jag ska ta en grep och en skottkärra. Då ska jag gå upp i hagen. Och där ska jag, vad heter det, ta bort alla svampar och sånt som är i den. Och de värsta grenarna så att de inte skadar sig eller något sådär. Alltså det är jättemycket svampar i den hagen där alltså. Ja. Men det ska jag göra nu. Så att det syns att jag har gjort den. Kolla vad mycket svampar det är, kolla. Där. Där. Kolla där. Där. Alltså det är så mycket svampar, det är överallt. Så ja, och de där är redan tagit upp. Men nu ska jag fortsätta. Okej, nu har jag mockat tillsammans med Siri och Ebba. Och hallå här. Och nu ska vi flytta foderbordet som jag sa. Det har vi inte gjort än. Och sen ska vi hämta ner Lasse och Zorro ner till deras hage. Det ska bli superkul faktiskt. Så att vi kör. Okej, nu är den hagen klar. Och vi ska nu hämta Lasse och Zorro och släppa in dem i sin nya hage. Får vi se hur de reagerar. Är du spänd, Ebba? Jag börjar du spänd. Kommer då? Att släppa över dem. Lite, men det är inte bara spänd av det. Att det hade gått på tävlingen, så ta den här. Så får du ta och berätta. I alla fall, det gick faktiskt jättebra. Han har jättefin framhoppning och sådär. Och på banan blev han lite segligare. Då han hoppade ändå. Så det var faktiskt jättebra. Här är Ebba. Ebba. Nu har vi ätit lite. Och jag ska sätta på min tröja för att nu regnar det faktiskt inte så mycket. Men vi ska städa foderrummet. Vi kommer plocka ut allting. Sen ska vi sopa ut allting. Sen ska vi plocka av på hyllan, sen ska vi ställa in allting igen. Ja, precis. Fan. Ja, va. Men, och så här skulle man vilja ha kameran nu. Yes. Ah yes, aj. Men får jag ta dem igen? Men nu måste vi gå och titta om, så jag måste ha på min jacka. Ska du ha på dig byxor? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det är inte just nu. Har vi plockat ut alla grejer där inne. Och så håller vi på och sopar. Tilda ska hämta lite såna grejer som vi kan skyffla ut och sådär. Och jag ska hämta en skurborste. För att jag ska skura dörren och hjälpa till att skura och sånt där. Så att det blir mer rent. Eller vad säger du, Baloo? Ja, han älskar att vara ute här och hålla på och hjälpa till. Ja. Okej, nu ska vi fortsätta. Kolla så här för att ta in er. Vi har ställt in några grejer. Det här är mina grejer. Hennes, så har vi torkat av och liksom gjort fint. Där är våran. Och sen så ska vi, har vi liksom torkat av allting. Tagit bort damm under. Vi har inte den sådan. Men på den här sådana dörren har jag skurat så att det blir rent. Vi har borstat i alla hörn tillsammans. Fissat lite på hyllorna och taket eller sådär.
Men jag och Tilda tänkte också fixa den här tavlan. Göra rent den, ta bort allting, göra rent den. Och skriva om eftersom... Alltså, Villa och Dottie kommer gå tillsammans. Men de kommer gå tillsammans med flera. Astro Show kommer inte gå tillsammans. Och de här har vi ändrat på. Det är liksom så här skönt att föra bort. Och liksom göra om. Och den här, vet jag inte. Den här ska vi börja skriva upp lite så här. Den här ska vi också göra rent och skriva upp lite mat och sånt på. Där är lite äpplen. Det så ser ut här inne. Eller hur, Tilda? Vi har inte jättegärna. Va? Okej. Men, vi har sopat här inne nu. Och nu håller de på och skrubbar och göra rent. Jag har tagit bort mig. Alltså, jag ska se den här. Här i den lilla delen, här plankan, och sen här delen, här har jag betfår. Det har du redan visat en gång. Nej. Jo, i någon annan vlogg. Men då tog jag bort den delen. Sen har jag alfa, sen har jag... Det här ska inte vi ta längre, det här är lite havre. Salt. Det här är en bra planlösning. Här har vi, så vi inte alltid behöver vara på backen. Här har vi pulver. Jag vet inte vad det är för slags pulver, men det är bara ett pulver. Det där, det får de. Sen har vi, här har vi mineraler. Ja. Så det här fyller vi precis på idag. Och den här hinken har de fått av oss. Det har varit godisar i, och sen har det varit loppfrön. Ja. Och sen, när vi pratar om loppfrönen. Du behöver inte öppna. Här har vi loppfrön. Ja. Här har vi någonting till dig som. Bra. Här har de skrivit någonting. Foderboden. Renovera. Boxarna. Sura. Vindskyddsura. Det är ju de här som vi lägger i mat i. På vintern. Men du har inte varit med om dem. Men vatten, dunkar. Ja. Det är alltså är kvar att göra. Ute. Vindskydd. Malte kan vi sudda. Ska vi fixa grimmorna? Ska vi göra det? Okej, men det... Nej, det får inte. Okej, men det verkar som att de skulle ha klart nu. Okej, men ska vi... Ska du... Vill du ha... Nej. Ja, vill ni göra de här nere? Okej, typ. Men vi kommer tillbaka. Kolla, det där alla till att grimmorna och två hästar. Plus den här. Plus den där grimman. Ooh. Och de ska få plats på de krokarna där uppe. De här krokarna ska de få plats på. Ja, vi får se hur det går. Nu har jag bytt om till ridkläder. Nu ska jag hämta Dottie och rida henne. Så det kommer nog inte komma några filmer på det. Men det ska jag göra. Och Ebba ska rida Lasse och mamma ska rida Ville. Så att... Vi tänkte rida lite på banan, men regnet helt sig, tycker det är så skönt. Men ja, nu måste jag gå och hämta dem. Kommer ni ihåg att det regnade så himla mycket förut? Och kolla vad fint det är nu. Alltså, det är typ ingen moln på hela himlen och solen lyser. Och alltså, det är så fint, eller hur? Ja. Hello. Så, nu har vi redan klart. Och vi är på väg ut med hästarna. Jag har Ville, Dottie redan i hagen. Och Lasse är snart ute. Men sen tänkte vi berätta lite hur det har gått. Min pappa väntar på mig och därför måste jag gå nu. Så. Men ni kommer få hänga med lite för att jag ska, vad heter det, berätta lite hur det gick och sen så ska vi se. Men hej då Tilda! Hej då, vi ses imorgon! Då ska vi göra jättemycket så. Ja, men där kommer inte ni få hänga med på. Hej då! Okej, men nu tänkte jag då att jag skulle berätta hur det gick. Vill du också vara med och berätta hur det gick, Eva? Med Rida? Med Rida? Okej då, vill du berätta och säga vad du tyckte? Nej. Okej, men jag är som sagt Dottie idag och jag tyckte att det gick jättebra. Hon har ju fått sin behandling nu och hon känns mycket bättre. Det känns att vi fortfarande håller på att jobba med det här, hur man ska böja sig och liksom ta in bogarna eller hur man ska förklara. Men vi har också börjat sitta lite mer på henne och det går mycket, mycket bättre. Och man märker att när man sätter sig ner på henne så vet hon så här, snart ska jag få galoppera, för vi gör alltid innan galoppen. Så det blir så här, ja, nu ska jag teknikera, då springer hon typ iväg så man får träna lite bra. Men annars tycker jag det gick super, super bra. Ska jag berätta när jag sitter till Lasse? Ska jag berätta? Nej. Okej, Eva vill alltså inte berätta om Lasse.
Men själv tycker jag att det såg väldigt bra ut. De fick jobba med att verkligen skulle ta i och lyssna på dina tankar, eller hur? Men nu måste vi göra oss klara, för sen ska vi gå in. Mm-hmm. Ska vi göra vårt avslut här, om vill du vara med på det? Like gärna. Prenumerera gärna. Och kommentera gärna. Så ses vi i nästa video!